jag kommer ihåg från det programmet också att, producenten rynkade lite på näsan att det här med elgitarr måste det vara med. Det ska ju vara klassiskt. Alla andra spelar klassiskt gitarr. Så ser den moderna gitarren nu. Och så låter musiken idag. 1957 var jag 12 år. Och då fick jag bygga en akustisk gitarr i treslöjden. Men snabbt så upptäckte jag att jag ville, jag hörs inte bra, så jag skaffade en orkestergitarr och så tog jag min och brorsans resegrammofon. Och så kom jag till nästa spelning så satte jag upp resegrammofon på en stol. Och så hade jag en sladd mellan och så med två piggar in. Och de två piggarna kallas för banankontakter. Ja, det var mitt första möte med den världen. Vi fick ju en förfrågan från Sveriges Radio, kommer ihåg det, att de ville ha någon typ Monty Python humorskiva. Och vi kom på några idéer då och samlade ihop ett jättebra gäng. Och du var med och Stefan Brolund och Uffe Andersson. Uffe Andersson, jag menar,